Så jag tänker att vi kan hoppa rakt in och börja prata om Jimmy Åkesson. Ska vi göra det? Ja, jag tycker det. Ja, vi kör på. Ja, Jimmy Åkesson tycker att det är fel att politisera besöket i kyrkan angående riksmötets öppnande. Gudstjänsten skulle gästas av en imam och en rabbin. Och då blev Jimmy såklart lite butter och tyckte att Sverige är ett kristet land och det är fel att ha andra religioner i kyrkan. Och då kan man ju tänka sig, Jimmy Åkesson har kanske, eller han är ju emot det här med ett multikulturellt land, men han måste ju ändå vara medveten om, kan man ju tänka sig på något plan, att det finns fler religioner än kristendomen i Sverige. Och att det kanske är smart att faktiskt ena religioner. Jag menar, alltså det han sätter sig emot, antar jag, eller ja, det kanske är fel att anta, men att det faktiskt finns motsättningar mellan olika religioner till exempel. Och då är det ju ganska bra att de faktiskt enas vid riksmötets öppnande, som ändå är liksom, som ändå är en demokratisk högtid, så att säga. Det här är ju väldigt, väldigt korkat, givetvis. Men det jag tänkte så här spontant på, varför... Jag tänker att det var lite osmart av honom att liksom gå ut med det här, rent PR-mässigt. Varför inte bara liksom trycka på den punkten där han faktiskt kan få stöd? Och det är ju att säga att ja, men vi är ett sekulariserat land, det bör inte vara någon som helst gudstjänst, oavsett om den är från, eller oavsett vilken religion den tillhör. Precis. Och där skrev ju faktiskt vår före detta gäst Maria Färm, skrev ju på Twitter att borde man inte egentligen prata om det konstiga i att det faktiskt är ett religiöst inslag i en sekulär stats demokratiska process, så att säga. Men det roliga tycker jag också är att han skriver i artikeln, och jag citerar här: gudstjänsten i Storkyrkan är viktig av flera skäl. Dels är det en vacker tillställning i den meningen att vi alla ges en stunds andrum och möjlighet att få ta del av det storslagna intryck som denna ståtliga kyrka förmedlar. Dels är ceremonin för mig en viktig manifestation för vårt gemensamma kulturarv, de tankar och föreställningar som byggt vårt land. Då kan man ju fråga så här, förra året så stormade ju Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna ut mitt under den här vackra ceremonin som han nu hyllar så mycket. Då kan man ju tänka sig så här, varför tycker Jimmy helt plötsligt att det här är en sån vacker gudstjänst som inte liksom får störas av andra religiösa inslag när han själv faktiskt stormade ut under protest förra året? Det kan man ju det här är faktiskt väldigt kul. Jag satt och diskuterade här med några vänner i veckan. Ni kanske kommer ihåg den här, det som hände när prinsessan gifte sig. Då fick ju de åka den här vagnen och så sprang Säpo-vakterna bredvid. Och efter detta så har, och de här Säpo-vakterna då fick springa i sina kostymer. Och efter detta har det blivit en tradition då att man gör Säpo-marschen eller vad det heter. Säpo-joggen. Och då tänker jag så här, man borde ha något liknande i Storkyrkan där alla klär ut sig till Jimmy Åkesson. Ja, till Jimmy Åkesson, eller ja, bara ta på sig liksom folkdräkt. Och så gör man en årlig marsch där man liksom, man tävlar vem som hinner ut ur kyrkan snabbast. Och så. Ja. Jag tänker att vi kanske ska lämna Jimmy Åkesson tillfället och så kanske vi kommer tillbaka till honom, det vet man ju aldrig. Det kanske vi gör.